Vad tror ni? Vad skulle passa för fälgar på RS6-projektbilen till sommar? När ska du faktiskt göra en hjulinställning då? Det finns ett par tecken som man ska ta på allvar. Och välkomna tillbaka till Pitstop. Idag är vi här igen som vanligt med vår RS6 V10 projektbil. Vi ska idag göra något så här riktigt tråkigt. Vi ska inte få den värderad som vi fick senast, vilket var väldigt kul för den har stigit ganska mycket i värde sedan vi fick bilen. Idag ska vi göra en hjulinställning. Så att vi ska hoppa in i bilen, ta oss till Citydäck i Malmö och se hur det står till med RS6-kombin. Ljudet av en rakrörad V10. Ja, när vi ändå är på väg till Citydäck här så kan vi faktiskt snabbt gå igenom. När ska du faktiskt göra en hjulinställning då? Det finns ett par tecken som man ska ta på allvar. Har du snedslitage på dina däck, att de sliter mer på insidan, mer på utsidan, alltså inte jämnt, då är det ett typiskt tecken på att du kan ha en felaktig hjulinställning. Då kan 1000 spänn för en hjulinställning vara jäkligt mycket billigare än att behöva köpa 4 nya, eller i alla fall ett par nya sulor till bilen. En annan grej, det är om ratten inte är helt centrerad när du svänger. Att då helt enkelt du behöver ha ratten lite sned vinkel för att få bilen att gå rakt fram. Det är också ett tydligt tecken på att någonting inte står riktigt helt rätt till. Alltså sist men inte minst, så när du har en bil som har lite pulver under huven som min kära R6, så tycker jag också att det är lite att den vandrar när jag trycker ner gasen, att den vill rycka lite. Det kan ha att göra med att det sitter nästan 600 pollar under huven och att vi kör på lite smalare vinterdäck än vad man brukar göra. Det kan också ha med saken att göra. Det är lite skillnad på att komma till Citydäck nu i slutet på januari mot när jag brukar vara här, vilket brukar vara vid däckbytartider. Då är jag här smockfullt, hela parkeringen. Det brukar sitta hur mycket folk som helst på kö. Ja. Yes. Bobban, tjena. Anton, kul. Jag kände igen det. Jag minns ju, jag tror det var förra vintern. Ja. Så gjorde vi också det. Exakt. Det var riktigt fint. Ja, vad kul. Många Tack. Så här har vi Bobban Personal Service. Ska köra in Bettan. Det är inte varje dag man ser henne utifrån liksom. Avgassystemet må se för jävligt ut, men det låter fortfarande ganska bra. Alltså får ni också den här känslan någon gång när ni ser er bil utifrån, speciellt vid rörelse, att fan, den är rätt fin alltså. Och då är vi långt ifrån klara. Så här har ni Citydäcks lilla tillställning. Ni ska veta att här är så jäkla mycket folk och smockat när det är däckbytartider. Helt galet. Där nere har vi någonting som liknar hjulinställningsapparat. Vi börjar med att köra upp bilen på en speciell lyft. Sedan är det dags att kontrollera så att däcktrycket är identiskt i varje däck så att vi kan få en korrekt avläsning. Och sen är det dags att installera de här snygga schackbrädorna på varje hjul. Det här är givetvis inga schackbräden. Det är helt enkelt mottagare för den laser som används för att mäta hjulens exakta position.
När du gör en hjulinställning så är det 3 vinklar man behöver hålla reda på. Camber, caster och toe. Camber refererar till vinkeln på hjulet in eller ut från hjulaxeln när du tittar på bilen framifrån och påverkar däckslitage samt bilens styrning, särskilt vid kurvtagning. Positiv camber betyder att den övre delen på hjulen lutar bort från bilen och ökar däckslitaget på den yttre sidan av däcket. Negativ camber är när hjulets övre del istället lutar in mot bilen, vilket ökar slitaget på insidan av däcket. Caster kan enkelt beskrivas som vinkeln på din stötdämpare och påverkar riktningsstabiliteten i bilen. För mycket caster ger tyngre styrning medan negativ caster kan göra att bilen känns instabil på raka sträckor. Toe beskriver vinkeln in eller ut på det svängande hjulet sett uppifrån. Ett positivt värde kallas toe in och betyder att däckens främre del är närmare varandra än de bakre delarna på däcken. Toe ut eller toe out är ett negativt värde och betyder istället att de bakre delarna av däcket är närmare varandra. Varje bilmodell har egna specifika styrgeometrivinklar man strävar efter att uppnå när man gör en hjulinställning. Med en korrekt styrgeometri ökar du inte bara livslängden på dina däck, du får generellt även bättre körkomfort, bättre bränsleekonomi samt en säkrare bil. På vår RS6 V10 projektbil så visar det sig att vi faktiskt inte hade några större vinkelvariationer, men ändå vissa smärre justeringar som behövde göras. Nej, jag tycker vi lämnar Wright lite till sitt arbete. Det är tunga bultar på RS6an. Det är väl bra det, så den håller ihop. Vi sticker in, tar en kaffe. Jag känner att jag behöver det. Det får bli en cappuccino då, tror jag. Fälgar. Till 1000 höll på att säga, men 100 kan vi nog få ihop här utan tvekan. Det är nästan taskigt av Citydek att slänga upp alla de här. Man blir ju lagom sugen på att slänga på nya fälgar. Så vad tycker ni? En helt svart Murdered Out RS6 V10 kombi. Vad bör vi ha för fälgar? Ska vi fortsätta på inslagna spåret med svarta? Eller är det dags för någon form av färg? Koppar kanske? Guld känns kanske lite väl. Silver är jag skeptisk till. Ge mig era tankar i kommentarerna så lovar jag att i alla fall ha med det i beräkningarna när vi ska slänga på sommarsulor. Det är alltid mer strul och slit än vad man tänker sig när det ska mekas bil. Och det vet nog de flesta av er som ser på den här videon också. Det räcker liksom att titta på utrustningen som krävs för att göra en professionell hjulinställning för att inse att do it yourself i all ära, ger inte på hjulinställningar. Jag vet att det går att göra det här själv, men nej, alltså lägg en tusing på att låta proffs göra det med riktig proffsutrustning. Det är mitt tips i alla fall. Citydeks hjulinställningsexpert Wright gav sig på hjulinställningsbultarna på RS6-kombin med ett glatt humör och positiv inställning. Tyvärr så räckte inte det riktigt idag, för trots en massa påmanande tillrop, lite extra moment och mycket smörjmedel så visade sig att de här jäkla hjulinställningsbultarna satt som berget, och i slutändan var det en av bultarna som gav med sig, och inte på det sättet vi ville, utan den bröts av och fastnade i hjulupphängningen. Så här kan det tyvärr gå när man mekar med äldre bilar där hjulinställningsbultar och andra skruvar suttit och gottat in sig med skit och smuts och salt under åren. Och ja, vi fick helt enkelt gilla läget. Vi hade inte tid denna dag att sitta och borra ut en hjulinställningsbult, utan vi fick tyvärr
packa ihop maskineriet och helt enkelt återkomma när vi hade löst en ny hjulinställningsbult. Tack så mycket. Tack Bobban, ha det bra, hej. Ja, det här gick ju inte riktigt som man hade tänkt sig, men så är det ju alltid. Bilar, don't we love them? Yeah. Ja, då var vi på väg hem igen. Tyvärr med en ojusterad RS6 projektbil. Men det positiva här, tänk alltid halva glaset fullt. Det positiva här är att det var faktiskt inga jättestora justeringar som kommer behöva göras. Tyvärr hade ju den ena justeringsbulten satt sig så jäkligt så att den knäcktes när de försökte få av den. Så att, ja, sånt är livet, och sånt är livet speciellt med äldre bilar. Som tur var så har vi inga stora problem överhuvudtaget faktiskt med bilen. Så att nu är det dags att fortsätta dagens vanliga arbete. Ställa bilen åt sidan innan vi kan få det här fixat. Så lägger vi det här på listan helt enkelt av saker som ska fixas. Så är ni sugna på att se mer V10-content, bil-content, så se givetvis till att prenumerera på kanalen. Gilla den här videon och skriv jättegärna i kommentarerna vad ni vill se framöver, så ska vi göra vårt yttersta för att följa er önskan. Ha det bäst! Tja!